Hej, imorgon har jag tänkt att visa er hur jag tvättar mina sminkborstar. Alltså, fokus. Jag hatar att det här inte vill ha fokus på någonting. Alltså. Vänta, vi fixar det här. Vänta. Ni ser de extremt. Jäkla skitiga. Ja. Och så får jag just spelat in hur jag sminkar mitt skolan-videon. Och det är imorgon nu typ. Alltså det är typ eftermiddag. Middag och så. Jag ska bara spela in det här och säga att ja. Och jag tackar så grymt mycket för 2 gillningar. Nu kommer ni tycka att jag är jättelöjlig, men jag gör det verkligen. Och jag hoppas ni tyckte om den här videon, så hörs vi. Hejdå!